I Faderns, Sonens och den heliga Andes namn är vi samlade till långfredagsandakt i Backens kapell. Och jag tänkte att jag skulle börja med att läsa för er. Och jag läser från Lukas evangeliet. När de förde bort Jesus hejdade de en man från Kyrene som hette Simon och som var på väg in från landet och lät honom ta korset på sig och bära det efter Jesus. En stor folkmassa följde med och kvinnor som sörjde och klagade över honom. Jesus vände sig om och sa till dem: Jerusalems döttrar, gråt inte över mig. Gråt över er själva och era barn. Det kommer en tid då man ska säga: saliga det ofruktsamma, det moderliv som inte har fött och det bröst som inte har gett i. Då ska man säga till bergen: fall över oss, och till höjderna: dölj oss. Till om man gör så med det gröna trädet, vad ska då inte ske med det förtorkade? De förde också ut två förbrytare för att avrätta dem tillsammans med honom. När de kom till den plats som kallas Skalle, korsfäste de honom och förbrytarna. Den ena till höger
och den andra till vänster. Jesus sa: Fader, förlåt dem. De vet inte vad de gör. De delade upp hans kläder och kastade lott om dem. Folket stod där och såg på. Rådsmedlemmarna hånade och sa: Andra har han hjälpt. Nu får han hjälpa sig själv om han är Guds messias, den utvalde. Också soldaterna gjorde narr av honom. De gick fram och räckte honom surt vin och sa: Om du är judarnas konung, så hjälp dig själv. Det fanns också ett anslag ovanför honom. Det här är judarnas konung. Den ene av förbrytarna som hängde där smädade honom och sa: Är inte du messias? Hjälp då dig själv och oss. Men då tillrättavisade honom den andra: Är du inte ens rädd för Gud? Du som har fått samma straff. Vi har dömts med rätta. Vi får vad vi har förtjänat. Men han har inte gjort något ont. Och han sa: Jesus, tänk på mig när du kommer med ditt rike. Jesus svarade: Sannerligen, redan idag ska du vara med mig i paradiset. Det var nu kring sjätte timmen. Då blev det mörkt över hela jorden, ända till nionde timmen. Det var solen som förmörkades. Förhänget i templet brast mitt i tu. Och Jesus ropade med hög röst: Fader, i dina händer lämnar jag nu min ande. När han sagt detta slutade han att andas. Officeren som såg det som hände prisade Gud och sa: Han var verkligen en rättfärdig man. När folkmassan som samlats där som åskådare hade sett vad som hände, vände de hemåt och slog med händerna mot bröstet. Men alla hans vänner och bland de kvinnorna som hade följt med honom från Galileen stod på avstånd och såg allt samma. Ibland så ser vi verkligen mänsklighetens fulaste sida. Denna otroliga ondska som bor inom oss. Och ibland bara blir så synlig. Vi ser den i krigsövergrepp. Som vi får bilder av nästan varje dag just nu. Och som är så hemska att vi knappt kan förstå det. Att vi knappt kan ta in det. Vi ser det i förnedring på skolgården. Vi ser det i tystnaden när någon trycks ner. Och vi vänder bort blicken. I långfredagens historia så ser vi allt det vi som mänsklighet helst vill dölja, vill glömma, vill skjuta undan och inte låtsas om. Vi ser viljan av att skada den som saknar makt eller styrka. Att tvinga min medmänniska
att inte bara lyda order utan också förnedra. Vi ser soldater tvinga Jesus att bära sitt eget kors till dödsdomen. Vi ser dem inte nöja sig med att döda honom, utan vilja förnedra honom. Låta honom lida genom törnekronan och skylten som skränar över hans dödsstund. Vi ser folket som samlas runt omkring för att beskåda spektaklet av någons ofrivilliga död i tortyr. De stjäl hans kläder innan den sista andetaget har lämnat honom. Vem gör så här? Vem vill det här mot en annan människa? Svaret är, tyvärr, mänskligheten. Det är så mycket sorger och bedrövelser denna dag för 2000 år sedan. Men det sorgligaste är att det inte var över då. Förhänget sprack. Och världen blev aldrig densamma igen. Men ondskan finns fortfarande kvar. Tortyren i vår värld har fortsatt. Även under de sista 2000 år sedan. Mobbningen finns kvar. Folkets tystnad finns kvar. Det är något så fruktansvärt över denna dag. För det är en dag då det mörkaste beteende av vår mänsklighet visas. Men så finns det någonting annat också. Den djupaste kärlek. Och jag tänker på kvinnorna och lärjungarna som står en bit bort. Maktlösa i allt annat än sin blotta närvaro. Det är det enda sättet att ge något tillbaka till Jesus i denna misär. Och samtidigt så kan jag tänka mig att för Jesus, ja, när han hänger där, häcklad och torterad, så är det en enorm lättnad att få titta in i ett par ögon av kärlek och medmänsklighet. Att någon orkar stå där med honom. Att han inte är ensam. När det inte fanns någonting annat kvar att ge, så gav de sin närvaro. De orkade stå kvar, dela smärtan och ge blicken av att du är så älskad. Och jag tänker ofta att det är den blick som Jesus ger oss. Som mänsklighet. När vi utstår tortyren, mobbningen, häcklandet, vadslagningen av våra kläder. När mänsklighetens ondska kryper in i oss. Oavsett om vi är offer eller förövare. Då fäster Jesus blicken på oss och ber oss titta upp. Att titta in i hans ögon och se kärleken. Hur älskade vi är. Hur underbara vi är. Hur fel denna ondska är.
när du lever i ditt livs långfredag. Fästs ögon av kärlek på dig. Som säger att jag överger dig inte. Jag finns här med dig. Och du kan alltid finna tröst i min blick. Även om det är det enda jag kan ge dig. Och denna dag är det vad vi ger tillbaka till Jesus. Vi säger nej till att skratta åt någon annans olycka. Vi säger nej till att vända bort blicken och vilja dölja ondskan. Nej. Vi fäster blicken. En blick av kärlek. Av medmänsklighet. Av närvaro. Igenom lidandet. För ibland är det tyvärr det enda vi kan göra. Vi kan stanna kvar. Och inte överge oss. Vi ber. Gud, tack för att du inte överger någon människa. Tack för allt du bar upp på Golgata idag. Tack för allt du har fortsatt bära. Vi ber om din blick. Av kärlek och medmänsklighet. Vi ber om att vi ska vara dina medarbetare på jorden. Om att vi inte ska vika undan med blicken när vi ser orättvisa och ondska. Vi ber om att vi ska våga utstråla dig. Och din kärlek. Amen. Ta så emot Herrens rika välsignelse. Herren välsigna er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Fadern, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.